Sia hamba kuchenien kwenkos, sia hamba kuchenien kwenkos. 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 Ja, och nu har jag anlänt Kapstaden i södra Sydafrika. Och här ska jag bo på ett lägenhetshotell. Och jag anlände hit med Uber-taxin från flygplatsen. Och lägenheten går på 720 kronor natten. Och från 9:e våningen ser man hamnområdet. Och efter att jag checkat in tar jag hissen ner till kafeterian och börjar Cape Town med en cappuccino som går 22 kronor. Och jag börjar lite easy med att se mig runt hotellområdet för att känna av lite hur säkert det är här. Strax bak i hotellet finns järnvägsstationen. Och i bakgrunden ser man Taffelberget. Och berget syns nästan överallt i staden. Här bär polisen skottsäkra västar. Huvudgatan Long Street är den livliga gatan. Och mitt hotell ligger i nedre änden av gatan. Ny dag och klart väder. Så jag passar på att ta en Uber till Taffelberget. Sia hamba kuchenien kwenkos, sia hamba kuchenien kwenkos. Sia hamba. Och där ser man Taffelberget, eller Table Mountain, som betyder Botsberget. Sia hamba kuchenien kwenkos, sia hamba kuchenien kwenkos. Sia hamba kuchenien kwenkos. Ja, där ser man berget och molnen som sveper ner över kanten som ett vattenfall. Och framme vid linbanestationen och Ubern hit går på 53 kronor och tar cirka 15 minuter. Och sen är det bara att ställa sig i kön till linbanan. Linbanan kostar 290 kronor tur och retur. Och det är 2 kabiner som åker fram och tillbaks. Och kabinen roterar under färden så alla kan se runt åt alla håll. Övre stationen ligger uppe på toppen av bergsväggen. Och så är vi uppe på toppen av Taffelberget. Taffelberget på afrikanspråket och Table Mountain på engelska betyder Botsberget, som är 1086 meter högt över havet. Man har en fin utsikt över Kapstaden som ligger in till Atlanten. Taffelberget är en av Kapstadens största turistattraktioner. Och linbanan ligger på bergets västra sida.
Berget är känt för dess rika flora. Det har uppskattats att här finns över 1400 olika växter. Och många av växterna är endemiska, vilket betyder att det inte finns på någon annan plats. Bland annat finns här 250 olika arter av tusenskönor. På berget finns även många olika djurarter. Och stjärnbilden Taffelberget har fått sitt namn efter berget. Från utsiktspunkterna får man en bra vy över Kapstaden och spetsen som är Lionshöjde. Närmast Kapstaden ser man kullen Signal Hill och ön Robben Island en bit ut i Atlanten. Här finns vandringsleder längs platån. Här finns flera utsiktsställen och här uppe blåser det rejält. I andra änden av platån ser man månfallet som ser ut som ett vattenfall. Platån på berget var månen rinner över är 3 kilometer lång. De vanligaste djuren man ser här är klipptassar eller stenhyrax och fåglar. Här finns även en sällsynt endemisk art av roddjur, spökgrodan. Och ett varv runt platån och nu dags för en cappuccino. Och en cappuccino med en liten kaka går på 15 kronor. Här kan man klättra ner för bergsväggen eller ta en slingrande vandringsled ner. Lionshöjdspetsen med Kapstaden till höger och Robben Island ute i Atlanten. Sieht aus von dieser Seite also wie ein Löwe. Och snabbaste vägen ner är att ta linbanan. Och nere på parkeringen passar jag på att inta lunchen. Och en liten kycklingsnitzel med en öl går på 160 kronor. Och jag tar en Uber tillbaks till stan igen och till Waterfront. Hello Cape Town! How are you? Som tog 20 minuter och går på 71 kronor. Och inne i shoppingcentrat hittar jag en kafeteria. Oh, you love cappuccino? I love cappuccino. Hi everyone! My name is Gugu. This is Lou. And man? Hey! Yeah! Jo, det blev en glad cappuccino för 27 kronor.
Och jag fortsätter ut mot hamnen. Och här är det liv och rörelse. Ja, jag spelade ihop till en öl i alla fall. Och Taffelberget är nästan helt täckt av moln nu. Så man ska passa på att besöka berget direkt vid bra väder. Så man inte missar de vackra vyerna. Och här finns små butiker utöver shoppingcentret. Och det är fullt med barer runt småbåtshamnen. Och olika konstverk i alla möjliga former. Och Victoria och Alfred Waterfront-området är 123 hektar stort. Och det moderna Waterfront började byggas slutet 1980-talet. Och jag promenerar genom det moderna området med barer, kontor och bostäder. Och jag tar en titt åt andra hållet för att se vad som finns där. På matbasaren kan man testa olika afrikanska maträtter. Tillbaks på hotellet och en cappuccino som går på 19 kronor. På kvällen promenerar jag upp för Long Street. Long Street är den livliga gatan och männen i grönt är säkerhetsvakter. Hello! How are you? Oh, not too bad. Number one. Tyvärr så behövs de här killarna på gatorna även i Kapstaden. Och nu en titt i en av klubbarna. Och idag blev det 18 492 steg och 11,3 kilometer. Ny dag och jag hoppar på sightseeingbussen som går på 193 kronor. Och Kapstaden är Sydafrikas näst största stad efter Johannesburg med 4,8 miljoner invånare i storstadsområdet och cirka 500 000 invånare i centrala staden. Och vi färdas österut en bit nedanför ett molnfritt Taffelberg. Och Kapstadens centrum ligger på den norra delen av Kaphalvön. Här hoppar jag av för att besöka den stora och fina botaniska trädgården Kirstenbosch. Och jag börjar med en cappuccino som går på 24 kronor.
och trädgården är 528 hektar stor och skapades år 1913. Och namnet Kirsten kommer från J.F. Kirsten som var chef för trädgården på 1700-talet. Och Bos kommer från nederländskan för skog eller buske. Och trädgården ligger vid foten av Taffelbergets östra sida. Och här finns massor av buskar och växter som är mimeter och papegojblommor. Är man intresserad av växter så är detta paradiset med över 7000 arter, varav många sällsynta. Man kan även gå med på guidade turer genom trädgården. Man har dessutom en vacker utsikt mot Taffelberget som gör att parken även fungerar som picknick- och mysställe. Och här kommer Tree Canopy Walkway som är en gångbro uppe på höjd. Och här finns massor av leder och även några barer. Och jag hoppar på bussen igen som går varje halvtimme. Och vi rundar Taffelberget och kommer ner till kusten och Hope Bay. Vi följer Atlantstrandens kalla vatten. Och nästa hållplats blir Camps Bay och här hoppar jag av. Och nu för att se ställe att fika på. Och Camps Bay är en av de finaste områdena som ligger 8 kilometer söder om centrum av Kapstaden. Ja, det här stället ser väl trevligt ut. Och 3 små rökta laxrätter med en öl går på 150 kronor. Mätt och belåten och nu en titt på stranden. Men här är det nästan ingen som badar i Atlantens kalla vatten. Och vattnet i havet är kallt då vattnet huvudsakligen är smält vatten från glaciärer i Antarktis. Och så hoppar jag på bussen igen. Här till höger ser man Greenpoint Stadium där VM i fotboll spelades 2010. Och jag hoppar av vid Waterfront. Månen som ligger på Taffelberget kallas för Duken eftersom bergets namn översatt till svenska blir Bordsberget.
Här kan man åka med på en sidovagnstur runt Kapstaden. Och en sirlonstek med en stor öl går på 165 kronor. På trevliga waterfront är det livat dag som natt. Kapstaden ligger 33,54 grader söder om ekvatorn och motsatta longitud. Norr om ekvatorn hamnar man i höjd med Casablanca i Marocko, alltså i Nordafrika. Och idag blev det 16 567 steg och 10,4 kilometer. Ny dag och nu ska jag ombord på denna båt. Och klockan 9 drar vi iväg. Och nu är jag på väg till Robben Island. Och det är på denna ö Nelson Mandela satt fängslad. Och turen går på 350 kronor. Och resan till ön tar cirka 30 minuter. Och vi använder hamnen och vidare till bussen. Det är en guidad tur där det berättar om fånglägret. På kalkstensbrottet fick fångarna hugga sten. Det kalla Atlantens vatten mellan ön och fastlandet, där närmaste fastland ligger på cirka 7 kilometer och Kapstaden på 12 kilometers avstånd. Och ön är 5,2 kvadratkilometer stor och har cirka 115 invånare som bor på ön. Och namnet Robben kommer från holländskan och betyder säl. På stora fältet fick fångarna idrotta och spela fotboll. Och ön har under flera perioder fungerat som fängelseö och är mest känd för att många svarta och färgade apartheidmotståndare satt som politiska fångar här. Och de så kallade mindre farliga fångar sov i de stora sovsalarna. Och ön har använts som fängelseö första gången på 1650-talet. Idag är ön ett populärt besöksmål för turister och blev 1999 uppsatt på Unescos världsarvslista. På denna gårdsplan satt det och högg i sten. Och här kommer vi till en liten cell där Nelson Mandela satt fängslad. Och bordet har kommit dit efteråt. Mandela hade bara mattan på golvet och en filt samt toalettunnan. Totalt satt Mandela fängslad i 27 år. Varav 18 år här i cellen. Och Mandela ansågs som en terrorist
som idag anses ha varit berättigat i kampen mot förtrycket. Och vi avslutar besöket i fängelset och ger en liten slant åt guiden. Thank you, my friend. Hakuna Matata. Hakuna Matata. I hope you took all the pictures. Thank you. Mandela belönades med 250 utmärkelser, däribland Nobels fredspris 1993. Hakuna Matata. Och vi tar oss tillbaks till båten. Och så är vi tillbaks i småbåtshamnen i Kapstaden. I hamnen finns ett utrymme där sjölejonen brukar komma för att sola. Men nu är jag törstig och kaffesugen. En cappuccino och en öl går på 50 kronor. Och på en platta i hamnen står 4 Nobels fredspristagare. Och Mandela längst till höger, därefter F.W. de Klerk och Desmond Tutu och Albert Luthuli. No problem. Och här finns även en hall med konst och butiker. Victoria Wolfhamn-området är väldigt fin och trevligt. Och pizzan går på 61 kronor och en 50 centiliters öl går på 35 kronor. Ja, det är billigt i Sydafrika. Det är en hel del kallare här än uppe i Johannesburg. Men Kapstaden ligger ju 130 mil söder om Johannesburg. How are you amigos? Och glada trevliga killar bak i disken på hotellkafeterian. Och idag är jag på väg på en dagstur söderut. Och vi följer västra kustvägen in till den kalla Atlanten. Och damerna som åker med på denna resa tar en båttur ut för att se på sjölejonen. Och jag tar en cappuccino. Och vi kör längs Chapman's Peak Scenic Road. Och här kommer vi till en vägtull och tariffen för en personbil är 42 rand eller 25 kronor. Vägen slingrar sig längs bergssluttningen med Atlanten nedanför. Och vi gör ett kort fotostopp på en av parkeringarna. Men dimman ligger på så man ser inte värst mycket.
Och vi färdas på Kaphalvön som är en 50 kilometer lång halvö. Before there was a lot of incidents, a lot of falling rocks, and it was so bad. For instance, look at this rock down here. It falls from the top there. Because of this net, that Och vägarna är imponerande bra. De första kända invånarna i Västkapområdet anlände för omkring 100 000 år sedan. national park is so beautiful here. Okay, we stop. Och vi gör ett till fotostopp på Fails Bay. Och Atlanten ligger på båda sidor av Kaphalvön. Och så fortsätter vi söderut igen. Och det är ett kargt landskap längst nere på halvön. Och så kommer vi fram till änden på halvön. If you wanna take time up until hour you can. Och från parkeringen fortsätter man upp för leden som går till fyrtornet uppe på kullen. De yttersta spetsarna på Kaphalvön är Kapudden och Godahoppsudden. Och fyrtornet ligger högst upp på Kapudden som är uddens sydligaste spets. Och vi mot sydväst och Godahoppsudden som är den näst sydligaste spetsen på halvön. Och Godahoppsudden förväxlas oftast med Afrikas sydligaste punkt, där Atlanten möter Indiska oceanen. Den punkten där de två haven möts är Akualhas som ligger 15 mil sydöst om Kapudden. Och havet på båda sidorna om udden här är alltså Atlanten. Att runda Godahoppsudden var en viktig milstolpe för forna tiders sjöfarare. Och härifrån kan man ta leden och gå ner till Godahoppsudden. Och den första europé som rundade udden var portugisiske sjöfararen Bartolomeu Dias år 1488. Kinesiska sjöfarare rundade udden före européerna, vilket bevisas både av arkeologiska fynd och av flera kinesiska kartor från 1300-talet. Och leden följer in till sluttningen mot havet, och här kan man även ta stegen ner för att ta en titt på stranden. Atlantens kalla vatten slår mot klipporna. Det är ganska lätt vandring nedför,
och en del föredrar att börja med Godahoppsudden och gå uppför till Kapudden. Och där nere ser man Godahoppsuddens parkering. Och vattnet i havet är runt 12-15 grader. Och lite varmare i Kapstaden där vattnet ligger runt 16 grader. Och Godahoppsudden ligger på breddgraden syd 34, 21, 25. Motsvarande breddgrad norr om ekvatorn hamnar i norra Marocko. Och nere vid vägens ände. Och här är det bara att ställa sig i kön för att ta en selfies bak i skylten med texten Afrikanska kontinentens sydvästligaste punkt. Godahoppsudden ligger längst ner på Kaphalvön och Agulhas är den sydligaste punkten på den afrikanska kontinenten. Och man kan även hänga med på en cykeltur och åka buss tillbaks. Och sist jag var här så red jag på en struts och trillade av baklänges och slog svanskotan när strutsen sprang som en dåre. Och vi fortsätter och nu östra kusten upp till samhället Simonstown. Och här ska vi inta lunchen. Ja, nu måste man ju testa en strutshamburgare som går på 160 kronor med en öl. Och vi är 4 på denna resa. Därav 3 damer från Portugal. Och portugiserna gillar havets produkter. Och Simonstown eller Simonstown är ett mysigt litet samhälle. Och nu ner för att besöka pingvinerna. Och pingvinskolonin finns på Boulders Beach vid Simonstown. Och här finns flera 100 pingviner. Och pingvinerna blir 60-70 cm långa och når en vikt på 2,2 till 3,5 kilo. Nyfiket kollar man kameran. Vad kan det där vara för något? Och det lär finnas cirka 2200 pingviner i kolonin som är utrotningshotade. Och medan vi kollar på pingvinerna kollar de på oss. Och 60 000 turister besöker pingvinerna varje år som bidrar till pingvinernas överlevnad genom att betala inträdet som går på 215 rand eller 125 kronor. I området hålls även surfingtävlingar varje år. Och tillbaks i Kapstaden på gatan B Street med färgglada hus och konstateljéer. Och tavlor gjorda som 3D i olika utseenden. Och en cappuccino på Green Square med underhållning.
På torget fanns tidigare Tommy Sturks tobaksbutik som hade upphört. Men det är inte vår kusin Tommy som haft butiken. Och nästa morgon är jag på en dagstur igen och nu norrut. Och vi passerar vinodlingar och jordbruk. Flera stora vägar finansieras delvis genom vägtullar. We are marching in the light of God. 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 Och även här ser man dessa kåkstäder där de fattigaste invånarna bor. We are marching. Och efter ett par timmars körning tar vi av på en mindre väg. Och vidare in på en safarianläggning. Och en välkomstring. Och här finns barer, pooler och bungalows. Och här är varmt som attan. Och jag börjar med en cappuccino och en öl. Och lite drönarvyer över anläggningen och safarivägarna intill. Och klockan 16 efter en sen lunch far vi ut på en safarirunda. Safarituren går på 1600 kronor med buss från Kapstaden och tillbaks. Och här ser man en mindre flock zebror. Men här är inte speciellt mycket djur. Och en struts och några bufflar på nästa stopp. Och här samsas några zebror med noshörningar. Och vi kör vidare. Och där borta ser man några elefanter. Och vidare och nu till en inhägnad med elektrisk stängsel. Och på eftermiddagen när det blir svalare kommer lejonen fram. Det är 3 honor och en lejonhane. Ja, det var inte mycket djur här. Men som en första gångs safari kan den vara okej. Den bästa safarin i Sydafrika får man i Krugerparken som ligger i nordväst. Där kan man se The Big Five. Och efter en 2 timmars safarirunda lämnar vi Gameparken. Och klockan 19 drar vi vidare mot Kapstaden igen. Vi passerar fler kåkstäder.
Och efter ett par timmars färd är vi tillbaks i Kapstaden. Och till middag testade jag en nachos. Men det var inte mycket jag kunde äta i den portionen. På morgonen hämtade jag tvätten i receptionen som går på 100 kronor. Och även idag är jag på väg på en dagstur. Och efter 1,5 timmes bussfärd hamnar jag här. Och härifrån hoppar jag på vintåget. Ja, jag är på en vinprovarresa nu. Och denna resa går på 450 kronor. Inklusive transporten från Kapstaden och tillbaks. Och på tåget blir man bjuden på en välkomstdrink. Tågresan ingår också i priset, men inte mat och dryck. Och här blir man informerad om vingårdarna. Och tåget går mellan dessa vingårdar. Och tåget stannar framför vägkorsningen. Och personal går ut för att stoppa trafiken innan vi passerar. Och här kommer vi till ett av vingårdarna. På vingårdarna får man köpa vin eller olika vinprover. Men jag söker något annat. Ja, det här är min avdelning. Men nu ska jag ta en cappuccino. Och sydafrikanerna har alltid ett vänligt leende på läpparna. Och en cappuccino med en väldoftande bakelse som går på 32 kronor med bakelsen. Och här säljer man strimlade torrkött som smakar utsökt. Här finns ett sortiment av vingårdsviner att köpa eller att smaka. Och vinprovarsalen där man sitter bekvämt med vin i glaset. Vinprovarna sitter ute i skuggorna av träden för att smaka på gårdens viner. Och jag frågar några glada damer om jag får filma dem när de smakar på viner. It's very good. Yeah, very good. Very good. This is a Cabernet Sauvignon. Okay. Yeah, coffee. Coffee. Yeah. The coffee is very good. Yeah. I like cappuccino better than wine. Oh, okay. Okay. Yeah. That's Okay. fair. Thank you very much. You're Thank- welcome. Och så lullar jag vidare. Nej, det gör man inte efter en cappuccino. Och vidare igen och nu upp på övervåningen. Och vingårdarna ligger inom ett par eller några kilometer från varandra.
Sia hamba kuchenien kwenkos, sia hamba kuchenien kwenkos. Sia hamba kuchenien kwenkos, sia hamba kuchenien. Och nästa vingård, och jag gör ett besök även här. Sia hamba kuchenien kwenkos, sia hamba kuchenien kwenkos. Sia hamba kuchenien. Ja, nu känner jag mig hungrig. Och här kan man inta lunchen. Sia hamba, hamba, sia hamba, sia hamba kuchenien. Och på denna sida serveras maten. Och andra sidan är vinbutiken. Ja, där springer min lunch. Och en kycklingsnitzel med en öl går på 145 kronor. Vingårdarna har fina och välskötta trädgårdar. I vinbutiken hittar man deras viner och även vinprover. Och vingården ligger en bit från järnvägen. Så bussen deras tar den tillbaks till järnvägshållplatsen. Sia hamba kuchenien kwenkos, sia hamba kuchenien kwenkos. Och nu tar jag tåget tillbaks till vingårdar jag inte besökt än. Och vi kommer till nästa vingård. Och denna gård har fått pris som årets bästa vin 2021. Även här fina trädgårdar med vackra blommor. Och här vinprovarrummet och verandan. Och här får man information om de olika produkterna. Ja, man blir ju nästan tvungen att smaka något då man är på vinprovartur. Och 3 glas smakprov går från 50 rand eller 25 kronor upp till 150 rand som är 75 kronor. Och 1 glas går på 9 kronor. Och nu är det dags att ta tåget tillbaka till bussen igen. Ja, det var en trevlig tur, fast man inte direkt är en vinälskare. Och cappuccinon var utsökt. Sia hamba kuchenien kwenkos, sia hamba kuchenien kwenkos. Tillbaks i Cape Town igen. Söndag kväll, och då är det afrikanska livemusik på Mamma Afrika. Och här serveras en massa olika afrikanska rätter. Men jag går på en currykyckling med ris och en öl som går på 120 kronor. Och här sitter damerna som var med på Goda Hoppsturen. You go for dancing, girls. You're gonna try more. You go for dancing.
en av gatorna spelar man in en film och en tankbil ger vatten till regnet. Och imorgon, efter en vecka i härliga Cape Town, tar jag flyget tillbaks till Johannesburg för några dagar hos Håkan innan jag flyger hem igen. Ja, 3 veckor är kort när man har trevligt.